välkommen till Plugg efter plugget online. Det är geometri som gäller och den här gången tänkte jag lära er ett par tricks som är jättebra för att räkna ut vinklar utan en sån här gradskiva. Det skulle kunna vara som i det här fallet att det är en linje som går ner mot en annan linje så här och det bildas en vinkel däremellan. Eller egentligen bildas det två vinklar. En vinkel där och en vinkel där. Och då kanske kommer en trevlig, sympatisk lärare och ber er att räkna ut den där vinkeln, säger han. Och så får du inte använda en gradskiva. Då finns det ju faktiskt lite tips på det här. Och om vi kikar och tänker att vi går därifrån och hela vägen dit, så blir det som ett halvt varv på en cirkel. Och tittar man på en gradskiva så här bara, så ett halvt varv på en cirkel, ja, det är 180 grader. Så. Och om man använder den kunskapen så tänker vi så här, alltså att därifrån till dit så ska det vara 180 grader. Och vad är det som fattas då? 45 plus någonting ska bli 180. Ja, det måste bli 135 kommer ni på till slut. Så. 135 plus 45 är 180. Den där vinkeln som jag just nu räknar ut, den kallas för sidovinkel på så här mattespråk. Om vi nu kan det där, så kan vi försöka använda den kunskapen om det skulle se ut så här, att vi har en korsning mellan två linjer. Och då är det som så att då kanske det kommer en annan jättetrevlig lärare och frågar, men hörru du, skulle du kunna räkna ut den vinkeln? Vi kan kalla den för x. Ja, självklart tänker du då. Det är precis samma sak som där, va? Om jag täcker för det så får vi nästan exakt samma uppgift. 40 plus någonting ska bli 180, va? Det måste ju vara 140 grader, va? Och så ges inte den här läraren sig, utan han vill att, eller hon kan vara, vill att ska räkna ut även den lilla vinkeln där. Vad kan den vara, säger läraren. Baggis, säger du då. Då finns det nämligen en regel som säger så här. Att två vinklar som ligger mitt emot varandra i en korsning så här, de är alltid lika stora. Och hur kan det vara det, tänker man då? Jo, om jag istället håller för på det här viset, så får jag ju återigen den här första typen av problem. 140 plus en liten stump till ska bli 180. Det måste ju vara 40, va? Så. Och då ser vi, precis som det här som jag sa alldeles nyss, de två mitt emot varandra är likadana. Och då kan vi ju direkt tala om för den här läraren som är lite jobbig att då är de där två också likadana. Va? Den vinkeln måste ju också då vara 140. Och då kan vi passa på att titta på, om vi lägger ihop de här fyra vinklarna, då får vi en cirkel. Och tillsammans då så bildar de alltså vinkelsumman 360 grader. De där vinklarna som ligger bredvid varandra kallas för sidovinklar. De som ligger mitt emot varandra kallas för vertikalvinklar på mattespråk.